Ja, då så. Blev det en tur till ÖB i Norrtälje. Hälsade på Monica Jansson här inne. Och det var riktigt skönt att köra hoj igen, vill jag bara meddela. Och ser ni likheten? Det är inte så olik så. Stiliga killar. Ja, glad påsk på er, ni som inte har varit ute, men passa på, för snart är höst och vinter. Hej då!